Hej allihopa och välkomna till en ny video. När jag spelar in det här så är det snart påsk. För er tror jag kanske att det är påsk när ni ser det här. Det jag ska göra idag, som så många har efterfrågat, det är att jag ska fylla barnens påskägg. Jag har ju gjort den här videon några år i rad och den brukar bli väldigt uppskattad. Precis som adventskalendrarna vid jul. Så det är det vi ska göra idag, fylla barnens påskägg. Om du inte följer mig på Instagram så gör jättegärna det innan vi sätter igång den här videon. Jag har ju öppnat upp mitt privata Instagram-konto där heter julia_frolish. Och det är lite på prov beroende på hur klimatet kommer bli. Blir det för mycket skit så kommer jag stänga den igen. Men jag vill gärna testa och se om vi kan bygga upp den. Annars kan ni också följa mig på familjen Frolish där ni brukar följa mig. Eller de flesta följer mig. Ni får också jättegärna like upp den här videon. Och om ni inte prenumererar på kanalen så gör jättegärna det genom att trycka på den röda prenumerationsknappen. Det är så många som tittar som inte prenumererar. Det är väldigt kul om ni prenumererar också, om ni ändå är här inne och tittar, tänker jag. Men vad ska vi nu göra då? Vi ska börja med att sortera upp. Jag har köpt så mycket grejer, för jag ger ju inte bara påskpresenter till mina barn, utan jag brukar ju ge till lite annat folk också. Så jag tänker att jag ska visa vad jag har för någonting. Okej, här är allt jag har. Det ser sjukt mycket ut. Men det är massa godis. Lite ägg som ska fyllas. Lite lådor, lite påsar. Och lite påskpresenter. Men jag vet inte, vi behöver på något sätt organisera upp allt det här. För allt det här är ju till olika personer. Så jag tänker att jag organiserar upp lite. Sen återkommer jag så hjälps vi åt tillsammans. Ni och jag och packa det här i alla äggen och påsarna. Okej, första ägget, det är till min man. Jag vill ge ett påskägg till honom också. Och det är inte så märkvärdigt, han får bara lite godis. Och han gillar ju de här gräddnougat, så jag tänker att det ska vara två stycken såna i. Han älskar vinegum, så jag köpte en stor påse vinegum. Och sån här finsk lakrits. Tanken var att det skulle ligga in här, för jag tänkte att det inte går i något annat ägg. Så jag köpte det här stora för att få i allting. Men jag tror faktiskt att det går i den här. Och då är det lite finare om det är ett fullt, lite mindre ägg än att få ett stort ägg som är halvfullt. Det känns lite snålt att få ett halvt fullt ägg. Så jag tänker att vi testar det här halvstora ägget om det går i. Jag lägger den stora påsen i botten. Allting gick i det här mellanägget, så att vi kör på det, inte det stora, tänker jag. För att som sagt, det känns lite snålt att få ett stort ägg som inte är fyllt. Då är det roligare att få ett proppfyllt ägg. Så första ägget är klart och det är till min man och barnens pappa. Nästa påskpresent, eller påskpåse, det blir en grön påse till Theodor. Det var väldigt dåligt med så här, jag hade velat haft påsar med påskmotiv på. Men jag åkte runt hela Strängnäs och nu orkade jag inte mer, så det blev en vanlig grön påse då. Jag hoppas att allting kommer gå i den här. Men jag har också köpt lite fjädrar och sånt. Så tänker på de här påsarna som är lite tråkiga kan man ju hänga på så här fina grejer. Men jag har bara skrivit här glad påsk Theodor på. Och till barnen brukar vi alltid ge någon liten present i påskägget. Eller påskpåsen. Nu när de är större brukar de få påskpåsar istället för ägg. Och till Theodor så har jag köpt två stycken t-shirtar på Kids Brand Store. Och de är från det här märket Moschino. Jag tror att man uttalar det så. Theodor älskar ju det här motivet med den här lilla nallen på. För att han kallas ju för Tedde. Och då tycker ju han att det är så kul att ha teddybjörnar på kläderna. Så han har en munktröja med det här märket. De är ganska dyra. Och jag har faktiskt inte fått dem sponsrade den här gången. Utan jag har köpt dem själv för egna pengar. Men jag har en rabattkod till er på Kids Brand Store som är familjen 20. Om ni vill beställa någonting i påskpresent eller sådär. Familjen 20 ger då 20% rabatt hos Kids Brand Store. För vi i vanliga fall samarbetar ju med dem hela tiden. Men jag har köpt de här t-shirtarna faktiskt. Så en gul. Jag tänkte gul som är påskfärg. Och en grå köpte jag. Jag tog ganska stor storlek för han gillar ju när det är lite baggy. Sen köpte jag också. Det här har jag inte köpt. Det här har jag fått sponsrat faktiskt från Kids Brands då. Men han får det i sitt påskpaket i alla fall. Och då är ett par shorts. Så här ser de ut. Och en t-shirt till. Han älskar ju så här set. Han brukar ha mjukiströja och mjukisbyxor. Nu är det snart sommar. Så då tänkte jag att shorts och t-shirt i set också blir supersnyggt. De fick jag sponsrade av Kids Brand Store, så tack så jättemycket. Jag smugglar i dem här i
påskpresenten. Han har ju fått, vi fick ett helt paket sponsrat och ungarna fick de grejerna. Men de här la jag undan för jag tänkte, det är inte sommar än i alla fall. Så jag kan fylla ut ägget lite. Så vi ska packa ner dem i påsen, det börjar vi med. Okej, kläderna ligger här i. Jag kommer inte slå in liksom kläderna i ett paket och lägga. Jag tänker, påsen är ju som en presentpåse. Så vi lägger dem bara i botten, kläderna. Sen ska han få en Capri Sun. Mina barn älskar att dricka de här Capri Sun. Så vi lägger i en Capri Sun. Jag har köpt Brain Blasters. De tycker han är ganska roliga. Och några roliga tuggummin också som jag ska lägga i. Vi ska lägga i de här kolorna. De kan vi lägga direkt bara i så här. Theodor älskar ju Polly. Så till Theodor blir det Polly. Och jag lägger ner hela påsen. Jag tänker inte liksom lägga det i ägg. Utan jag lägger det i påsen. Sen har jag köpt en sån här. Med blandad choklad. Och den ska barnen då få dela i. Och då får de det i varsitt ägg. Så jag tänker att jag ska hälla hälften av det här i det här ägget till Theodor. Om de här tablettaskarna får plats så lägger jag dem också där i. Ska jag vara noga och dela en och en eller ska jag bara hälla ungefär? Jag delar tror jag. Tänkte att det är bättre att jag delar upp det så jag gjorde det nu så att det blir exakt lika. Nu har jag fyllt, oj, Theodors ägg här med sån där choklad och då kan jag lägga de här två här också tänker jag i ägget. Så sätter jag på locket så får han ändå som ett litet påskägg. Det kan ändå vara trevligt så jag lägger i den också i påsen. Så är Theodors påskpåse klar. Jag tror att jag ska hänga på något litet ägg här bara. Men det gör jag när jag har fyllt Melissas påse också. Okej, det är dags för Melissas påse då. Och hon har en likadan grön påse som Theodor. Men det står glad påsk Melissa istället för Theodor på. Annars är de precis likadana. Och till Melissa har jag köpt i present. Inte kläder faktiskt. Utan jag har köpt en plattform från GHD. De är ganska dyra. Men det är lite av egoistiska skäl jag faktiskt har köpt den här presenten till henne. Jag fick ju en julklapp av min man. Och hon snor den hela tiden. Och jag är så himla trött på att gå och leta efter min egen plattång när jag ska platta mitt hår. Så jag tänker att hon får en egen så får jag ha min i fred. Men jag köpte en annan liten modell till henne. För jag har en tjocka eller en liksom breda modellen. Och jag har köpt den här smala modellen till henne så att hon både kan platta. Och locka håret. Jag tror att hon kommer bli jätteglad. Jag hoppas att hon kommer bli det. Till den så köpte jag en borste från GHD. För att hennes borste, den här, alltså själva den här gummigrejen med plopparna, den åker av från borsten hela tiden. Ganska dyr, 500 spänn. Kanske onödigt att köpa en sån dyr borste. Men jag tänkte att det var lite roligt och lite lyxigt att få liksom plattång och borste som hörs ihop. Så det ska man lista på. Vi lägger ner det i påsen här. Se hur vi ska möblera i den här påsen. Så. Theodor fick ju Polly. Men Melissa älskar såna här lakritsbilar. Så jag köpte ett storpack. Jag tror att det är tre påsar här i. Sen köpte jag även en Capri Sun till Melissa. Och likadana kolor som till Theodor. Och sen har jag då fyllt ett sånt här ägg. Likadant som till Theodor. Med resten av chokladen. Men Theodor fick ju Brain Blasters och tuggummi. Och Melissa älskar de här små lakritsklubborna. Så hon får det istället. Så de får ungefär samma saker liksom. Men ändå anpassat. Så att vi lägger i den också. Nu är Melissa och Theodors påsar klara. Men jag tänker att vi ska hänga lite fina så här ägg och sånt på. Och dekorera påsarna lite. Eftersom jag inte hittade påskpåsar. Så vill jag ändå få dem lite påskiga. Men jag tänker att vi gör det sist. När vi ska dekorera alla påsar och presenter som behöver dekoration. Nästa två personer som jag vill ge påskägg till. Eller påskpåsar blir det ju då. Det är Helmina och Fredrika. Varje år så brukar jag ge bort påskägg till kompisar. Jag vet inte hur mycket jag filmade förra året. Men förra året gjorde jag ju värsta påskpysslet till alla i stallet. Och då påskpyntade jag gödselstacken och gjorde massa påskägg till dem i stallet. Men jag varierar lite. Det blir väldigt dyrt att ge till alla sina kompisar. Så jag tänker att några får det året så får några nästa år. Så de jag vill ge till i år är Fredrika och Helmina. Mamma och pappa får inget i år. Egentligen är det mamma och pappa som är mina kompisar. Men
Jag ville ge till Fredrik och Helmina, men tyvärr så fanns det då inga påskmotiv. Men jag tänkte att till Fredrika så passar en unicornpåse och Helmina får en regnbågspåse. Och jag har då skrivit glad påsk Freddy önskar Julia och glad påsk Helmina önskar Julia. Så ska vi fylla deras påsar om. Börja med att veckla ut dem. Först tänker jag att de får varsin sån här låda med ägg. Det är så här ägglådor, det är så himla gulligt tycker jag, fast det är då chokladägg i. Så varsin sån med 4 ägg i. Sen har vi skum, påskskum, med små kycklingar, så de får varsin sån påse i. Sen har vi varsin påskhare som vi lägger i påsarna. Sen har vi massa såna här fina ägg- och chokladpengar. Så jag tänker att jag ska dela upp dem till tjejerna. Så, jag tror att det blir 8 pengar var i varje låda. Yes, 8 pengar var. Sen har vi lite ägg här också då, som jag delar upp lika i lådorna. Så där. Sen ska de också få varsin liten present i sina påsar. Och Fredrika, hon får 2 nallar. Den ena är en påskhare och den andra är en påskkyckling. Och sen får hon såna här gosiga strumpor som är som små påskharar på. Så det lägger vi ner i hennes låda här. Och Helmina får massa trosor. Jag tänker inte hålla på att visa upp hennes trosor. Men hon tycker att det är superkul att köpa trosor just nu. Så jag köpte 3 par som jag tycker är väldigt fina. Och de lägger jag då i här i Helminas låda. Så, eller påse, det är ingen låda utan påsar. Så då är deras klara. Vi får se om jag hänger på några ägg på de här också kanske. Okej, den femte personen jag vill ge ett påskägg till, det är ju Sofie då. Och ni har ju sett Sofie här på videos också. Och jag hittade ingen påse där heller med påskmotiv, så det blev en till unicornpåse som Fredrikas. Den ser lite annorlunda ut, men de är typ likadana. Men egentligen vill jag packa allting i den här lilla påskharen. Men jag tror inte att sakerna kommer få plats. Så jag funderar på om jag ska sätta den i påsen och fylla ut påsen med lite mer. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Men vi öppnar påsen och ser vad som blir bäst. Jag tänker att om jag lägger kanske allt godis i den här lilla påskharen. Och godiset hon kommer få, det är Bubble Rubbles. Jag vet inte om det här är typ tuggummi. Det är med jordgubbsmak i alla fall. Så jag lägger i den här i. Sen har jag en massa såna här chokladägg och chokladpengar, likadana som Helmina och Fredrika fick. Så de lägger jag ner här i också. Och sen har jag en påse full med påskmarshmallows. Så jag tror att jag lägger ner den här också, så är allt godis i den här lilla påskharen så att säga. Så, den är då fylld med godis, så kan vi sätta i den i den här stora påsen, tänker jag. Så, och sen ska jag lägga i lite presenter här. Och till Sofie så har jag, det är så här haröron om hon vill klä sig till påskhare. Med en liten så här gullig svans som man kan ha bak i rumpan. Alltså, jag har inte köpt faktiskt allt det här, utan jag gjorde tidigare ett samarbete med Flying Tiger. Och då fick jag massa grejer och jag kommer inte använda dem. Så jag tänkte att jag gör lite påskpresenter med dem. Godiset har jag däremot köpt. Och påsarna och Helminas presentelser. Så det är lite blandat, men jag har inte köpt allt det här till alla andras ungar. Men hon får också ett par såna här påskstrumpor med harar på. Och så får hon, samma som Fredrika, en nalle som är en kyckling och en nalle som är en påskhare. Då är Sofies påskpåse också klar. Men något som ni kanske inte vet är att Sofie har 2 brorsor. De brukar inte vara med mig på så mycket videos här och de brukar inte jag umgås med. Jag umgås med Sofie ganska mycket men inte med brorsorna. Men jag tänker man kan inte komma till någon och ge, för jag vill gärna ge något till Sofies mamma Katrin. För jag tycker om henne väldigt mycket. Men jag kan inte komma och ge något till Katrin och Sofie och inte till småpojkarna. Så jag ska ge 2 små påsar till pojkarna också. Sofies syskon heter då Kasper och Filip. De är inte så små, jag sa småpojkarna tror jag. Men Sofie är ju yngst och det är hennes storebrorsor. Men Filip är lika gammal som Theodor. De går i varandras parallellklass och Kasper är 1 år yngre än Melissa. De får varsin sån här påse och då har jag bara skrivit
Kasper på den ena och Filip på den andra. Och det är små harar. De får bara lite godis i sina, de får inte något presenter. Men jag tänker bara för att jag vill inte lämna till Sofie och inte till dem. Det känns taskigt. Speciellt när jag vill lämna till Katrin också. Jag älskar ju bort presenter om ni undrar varför jag är lite knäpp. Men de får i alla fall varsin sån här som Sofie fick med marshmallows i. Så jag lägger dem i varsin påse här. Man får lägga dem upp och ner strutarna så att de får plats. Sen har jag varsin påskhare till dem som jag slänger ner här i påsarna. Sen har jag brain blasters som Theodor fick. Sånt brukar ju killarna tycka är roligt, så jag lägger bara en. Och jag tänker, nu vet jag inte, ska jag se. Kasper älskar ju hot. Eller alltså han gillar så här stark mat. Så jag köpte faktiskt, jag måste kolla så att jag lägger rätt. Jag stoppar i den som är hot till Kasper, där det står hans namn. Och till Filip, jag vet inte om han gillar starkt. Till honom köpte jag, jag tror att det är sour, sur. Jag hoppas det. Så. Sen har jag även till dem då massa såna här chokladpengar och ägg som jag ska dela upp. Nu är Kaspers och Filips påsar också klara. Jag har ju några ägg kvar att göra. Jag vill ju ge ett ägg till Katrin. För jag tycker om Katrin väldigt mycket. Så jag tycker det är väldigt roligt att göra till personer jag tycker om. Jag ska också ge ett till Anna. Inte Helmina Fredrikas mamma Anna, utan min andra närmsta vän Anna, som jag tycker är väldigt, väldigt gullig. Hon har inga barn och de har inte så här, alltså hon har en stor släkt, men jag tror inte hon så här firar inte på det sättet som vi gör. Hon har inga barn och så jag tycker det är lite roligt att lämna så här julklapp och påskägg och sånt till henne. Hon blir alltid så himla, himla glad. Så till henne ska jag ge ett påskägg också. Nu ska jag göra en påsklåda till Katrin. Så de kompisarna jag kommer ge till, som inte är barn, utan som är som mina vuxna kompisar i år, det är Anna, Stall-Anna och Katrin. Så jag har gett till alla ungarna fem ungar förutom mina egna ungar, och mina barn och Jens då. Men nu ska jag göra Katrins låda. Jag tycker det är roligt att ge till kompisar faktiskt. Det är nästan det roliga, eller barnen är, mina egna barn är såklart det roligaste. Men förutom mina egna barn så tycker jag att det är väldigt kul att ge påskägg till kompisar och julklappar. Sånt de inte förväntar sig liksom. Men till Katrin har jag köpt en låda. En lila låda. För jag hittade inget bra påskägg som de här chokladkakorna går i. Så jag fick lov att gå runt och mäta med en jäkla chokladkaka i affären. Och då hittade jag till slut den här lådan. Och i botten, jag tänker så här, när hon har kommit ner till botten, när hon har ätit upp allting, tänker jag lägga det här kortet där det står tack för att du finns. Så jag lägger den längst ner här i botten. Så ser hon den när hon liksom har ätit allt godis och kommit ner till botten. Nu ska vi se. Till hennes låda så har jag köpt lintchoklad, såna här stänger, de är jättegoda. En original, en apelsin och en havssalt. Så de lägger jag ner här i botten. Jag har också köpt såna här lint, oj, lintkulor. Jag tänker att jag ska öppna, men jag ska inte lägga i påsarna för att jag ska öppna och hälla i lösa kulor här i, tänker jag. Det är ändå papper på så att det går bra att hälla ut dem, tänker jag. Så jag bara blandar lite kulor här i då som ligger över det där fina kortet. Så. Där ligger alla kulor och de där stängerna under och kortet under. Sen har jag lite chokladkakor som jag tänkte lägga i här, eller ganska många. Jag är inte jättesäker på vad hon gillar för choklad. Nu har jag köpt väldigt mycket mörk choklad. Jag hoppas hon tycker om det. Och jag har köpt då en Marabou 70% med apelsin. En från Lindt med sea salt, alltså havssalt. En mörk choklad från Lindt med mint. Mint vet jag, är nästan 100% säker på att hon tycker om. Lakris, mörk choklad från Lindt. Och den här är så god, det är crème brûlée. Det här är ljus choklad, så hon får en ljus choklad. Och som sagt, någon av de här vill hon väl ändå gilla. Jag tror inte hon är så kräsen. Jag tror hon äter det mesta. Vi får se om allt går ner här nu då. I den här lådan som jag har varit och mätt ut i affären. Jag blir väldigt besviken om det inte går ner nu. Alltså det är så här på millimetern. Vi skjutsar under lite kulor där under liksom. Om inte alla går i, då är frågan vilka jag vill ha med.
Åh, nu blir jag irriterad för att det inte går som jag vill riktigt. Man kanske får ställa dem upp så här. Så går de ju i. Det var lite pissligt det här att få i det så att det funkar. De gick i, jag fick ställa dem så här på sniskan, så har jag då fyllt kulorna runt och de här stängerna ligger lite blandat här i. Kortet ligger längst under. Sen har jag två små presenter. Det är två stycken lättsyl eller lättglans eller vad man ska säga. Den är från Rituals, så den här är med solskyddsfaktor, den här utan. De är jättefina förpackningar, jag kan visa er om ni vill. Jag ska ta upp den lite försiktigt, jag vill inte att de ska vara använda när de får dem. Men så här ser den ut. Jag köpte dem på Mos, jag visade er min egen. Så trycker man på den här lilla knappen så kommer den liksom ut där nere. Så drar man upp den då. Och så trycker man i den och sen trycker man på knappen för att få ut den. Jag tycker de är jättefina. Så köpte två stycken och lägger i hennes påskägg här. Så, och sen har jag en till liten lapp där det står du är fantastisk. Det är en liten lapp, den andra var ju stor. Så jag tänker den här får ligga längst upp. Den andra låg längst ner. Så får hon en liten komplimang först när hon öppnar lådan. Och sen får hon en komplimang när hon har ätit upp sitt godis. Så, och den här ska vi också då dekorera med snören och lite sånt där på. Nu undrar ni varför jag har en grön liten låda också. Jo, till barnen så gjorde jag en påse till Sofie. Och jag visste att jag ville ge en present till Katrin. Och då kände jag att jag måste göra något till Kasper och Filip. För att jag kan inte ge till Sofie och inte till pojkarna. Men då har jag gjort till alla i familjen utom pappan i familjen. Och jag kan inte ge till presenter till alla utom pappan. Så han får en liten låda. Men han får en tröstpresent, så han får en liten. Och han får fyllt med sån här choklad, tänker jag bara. Så den blir inte så speciell. Det är mer en tröstpresent. Så om du ser det här, Fredrik, så är det en tröstpresent. Allt gick inte i. Jag proppar i så många som får plats, helt enkelt. Så tror jag. Den blir full så där, så sätter vi bara på locket så ska jag dekorera den också lite grann. Okej, det sista påskägget nu då är till min kära Anna från stallet. Jag säger alltid stall Anna, men det är bara för att båda heter Anna, så det är därför jag alltid säger Anna från stallet. Men ja, Anna från stallet. Och till henne har jag köpt ett påskägg som är hjärtformat, det tyckte jag hon behövde. Och hon ska då få den här Marbo Havssalt, hon älskar Marbo Havssalt, men den kommer ju inte gå i. Som ni ser, ganska självklart. Men jag tänkte att jag ger dem så här liksom tillsammans. Mm, och i här då har jag också två såna här lappar med små komplimanger på. Den ena står det, du får mig att skratta. Och på den andra står det, du förgyller mitt liv. Jag tänkte att jag lägger som i Katrin så att den ena är längst ner. Så man har ätit upp allt godis så kommer man till den. Och jag har då köpt lösgodis till Anna. För hon äter inte så mycket. Det hon äter det är havssalt. Och sen så älskar hon... Tre sorter äter hon. Jag vet vilka de är i alla fall. Och det är, när vi började umgås så åt hon bara de här dödskallarna, sura, och de här kola, sura dödskallarna. Men jag har lärt henne att tycka om en sort till. Och det är de här pussmunnarna. De smakar ju lite som de här dödskallarna. Men hon sa faktiskt sist, jag tror jag tycker pussmunnarna faktiskt till och med är godare än dödskallarna. Så de tre sorterna har jag köpt att fylla hennes ägg med. Jag vet inte om allt kommer gå i. Jag fyller lite mycket som på plats. Jag hade velat fått i den här också. Det är en liten nyckelring som ser ut som en påskhare. Vi ska se om jag kan få i den också här i blandgodisarna. Eller är det äckligt att lägga den som man har pillat på? Fast jag har ju pillat på godisarna också. Jag vet inte. Jag får nog inte i den. Vi skiter i den. Men jag ska lägga på den här lappen också. Du får mig att skratta. Den försöker vi sätta på toppen här. Så, nu har hon sina dödskallar, sura godisar och de där små lapparna där. Och sen får hon ju den här havssalt. Och den här nyckelringen hade jag köpt till henne med en påskhare på. Jag tycker den är jättefin. Jag tycker hon har en nyckelring på sina nycklar som är en unicorn. Den är jättegullig, men den börjar bli lite sliten. Så jag tänker att det är en liten pik att hon ska byta ut den. Men jag tror att jag ska kolla om jag har en liten presentpåse kanske i mitt skåp. Och lägga det här, eftersom att den här inte fick plats. Då blev det helt plötsligt massa lösa saker. Nu tänker jag att vi ska dekorera de kartonger eller lådor och påsar som jag vill dekorera. Och jag vill bara säga att annars jag hittade ingen påse. Men
Det här var ju stora ägget som jag tyckte blev för stort för Jens godis. Och där gick det i, så att jag la i den stora chokladkakan, det lilla ägget i det stora ägget, nyckelringen och lite påskskum la jag också i som hade blivit över från det andra. Så annars är det klar. Den här tänker jag inte att jag sätter någonting på, utan den här får vara som den är. Jens ägg får också vara som det är, för det är lite svårt tycker jag att sätta på äggen. Så de två kan vi anse är klara. De jag tycker ska bli roligast att göra nu, det är de här lådorna. Och det är för att lådorna är finast och de är lättast att dekorera. Så jag tänker börja med dem för att de är roligast. Till min dekoration så har jag då köpt, för att jag tog lila och grönt. Det är också lite påskfärg, men det är inte jättepåskigt. Så jag köpte gult, två gula och ett grönt presentsnöre. Så köpte jag fjädrar. Och jag har fjädrar lite sen innan från Flying Tiger som jag samarbetade med. Och lite så här ägg som vi inte har i vårt påskris längre. Det kan man hänga på, tänker jag. Så jag sätter igång och fixar och så får ni se när det är klart. Okej, jag känner mig faktiskt klar med alla paket och påskägg och påsar. Men de här äggen gör jag ingenting med. Och de här påsarna, de var redan så fina. Så de hänger jag faktiskt inte heller på något på. Men så här blev de gröna påsarna. Jag hängde på lite gult snöre och ett sånt här glitterägg på båda. Som Elisa och Theodor för likadana. De här lådorna blev ju super, super fina tycker jag. Där satte jag på fjädrar och snöre och ägg. Och på de här två så hängde jag bara varsitt litet ägg på sidan. Så alla påskpresenter är fixade. Jag blev så himla varm av att sitta och slå in allting. Men jag tycker sånt här är så himla himla roligt. Jag tycker nästan det roligaste med både påsken och julen är att få slå in allting och göra det fint. Jag tycker ju om att pyssla och sådär. Så jag gör det lite för min egen skull, inte bara för att vara snäll. Fast det är väldigt kul att ge till andra, för folk blir så glada när de får grejer som de inte har förväntat sig. Så superkul, och det är de jag kommer ge påskägg till i år. Så får vi se vilka det blir nästa år. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att titta på den här videon. Och om ni gjorde det så glöm inte att tumma upp videon. Så ses vi i nästa video. Hejdå!